Vill ni se hur jag gjorde det här kolabrödet? Då ska ni spana in det här klippet. Hej och välkommen tillbaka till Andreas kök. Idag tänkte jag visa hur jag gör ett Coca-Cola-bröd. Coca-Cola-bröd. Ja, ingrediensen blir då Coca-Cola. Går nog lika bra med Pepsi också, eller någon annan cola. Men jag har aldrig provat att göra på en light cola tidigare. Man behöver ju sockret för att jästen ska aktiveras. Så det kanske funkar, men jag har aldrig provat. Så att för mig blir det då vanlig cola att använda. Jag tänkte även använda torrjäst i det här receptet. För torrjäst det är ju någonting som jag alltid använder. Det funkar jättebra med den vanliga färska jästen också. Det är bara att med torrjästen så blandar ju det tillsammans med de torra ingredienserna. Och använder du färsk jäst då ska du då lösa upp det med kolan istället. Men det blir samma resultat i alla fall. Halvt paket färskjäst är det, eller ett halvt paket med torrjäst. Torrjäst 7 gram. Sen kommer vi bara använda vetemjöl, lite salt, lite extra vanligt vitt socker för att vi ska aktivera jästen. För den har lite svårt att bearbeta den som är i läsken. Lite matolja så vi får lite fetter där. Coca-Cola också. Sen är det bara lite jästider på det här. Så nu sätter vi igång och börjar göra den här degen. Igång med vågen så att den är nollad. Cirka 400 gram vetemjöl. 4 till 450. 438 vart det. Oj, kameran var där. Tar vi en tesked med socker. Sen tar vi lite salt. Ungefär också en tesked. Tar lite. Så. Sen kommer torrjästen här då. Ett halvt paket, ungefär 7 gram. Nollar jag vågen. Ungefär 7 gram. Segen varje dag då. Så, 8 gram. Bra. Tar en liten visp här och blandar ihop där ordentligt. Super. Ska vi ta kola här och värma upp det till cirka 35 grader. Plattan. Ungefär 2,5 deciliter. Jag tar lite mer. Ungefär. 33, 34. Bra. Perfekt. Så häller vi över kolan här. Lite rapsolja. 3 matskedar. Det går bra med en annan neutral olja, solrosolja också. Lite till. Så. Vispar vi så mycket vi kan så att det börjar binda upp sig. Vi kommer få knåda lite med händerna sen i alla fall. Så. Om ni kollar lite noga här också så märker vi att det inte är en sån här jättekladdig och blöt deg. Kan ibland hända att man behöver gå ner med lite mer vätska. Det tror jag faktiskt att jag behöver göra. Gå i med lite mer kola. Det gör ingenting att den är lite kall. Lite till där bara.
kommer den bli lite kladdigare här eftersom att vi ska jobba in degen. Jobbar vi bara lite grann så här så kommer den faktiskt gå in riktigt bra och fint. Nu är den ju lite halare. Om vi ger det en halv minut så kommer den ha gått in bra. Tar jag den här degen. Nu kommer den här vara lite kladdigare än vad säkert din deg är. Men jag vill ha lite kladdigare. Det är perfekt att visa hur man arbetar med dem. Nu fastnar den lite här i bänken. Det gör ingenting för det är så när den är ny. När man ska knåda med händerna så att det är viktigt att du inte tar och drar ner i bänken. För som ni ser då vill den gärna fastna. Ta tag och lägg över istället. Använd gärna båda händerna. Och lägg över. Lägg över. Och när vi jobbar med degen så här så kommer den till slut att släppa ifrån bänken. Det märker vi redan nu här. Börjar redan att släppa. Och sen kan vi ta det här som har fastnat och jobba in det senare. Knådar vi så här och drar 3 minuter då kommer den här blivit jätteslät. Och man behöver inte jobba jättehårt med det heller. Som många tror att det är. Utan man kan jobba lugnt och fint som jag gör här. Utan stress. Jag kan försöka ta upp den och jobba lite så. Så knådar vi så här då. 2-3 minuter. Så kommer den här ha blivit jättefin. Så, den här har jag jobbat nu med ungefär 5-6 minuter. Men titta, den är väldigt följsam. Den fastnar lite, men den lämnar liksom inget kvar på bänken. Den är väldigt mjuk och följsam. Så den här är faktiskt färdig. Så här kan vi bara rulla upp till en liten boll sådär. Så att den blir lite finare. Om man vill så kan man dra ihop lite kanter så att man spänstar upp den lite. Så att den blir lite hårdare boll. Men den är klar. Ner en bunke. Lägger över lite plast här för jäsning. Plasten gör så att fukten hålls kvar inne i bunken bättre än med en handduk. Men vi behöver även en handduk i alla fall. För att gästen vill ha det mörkt. Nu är den här klar. Där får jäsa i 1 timme. Så är vi tillbaka sen. Nu har det ungefär gått 1 timme. Så vi ska ta en titt på hur den här degen ser ut. Vi ska även slå ut eller trycka ut luften ur den här degen. Som den har bildat. Och nu kan du göra 2. Antingen så tar du den här degen och delar upp den i 2 delar. Och formar 2 limper som du sedan låter få jäsa i ungefär 30 minuter till. Eller som jag tänkte faktiskt dela upp den i 6 delar och rulla ut dem och så tänkte jag fläta dem till ett enda stort flätat bröd. Fortfarande ungefär 30 minuters jästid till på det. Så det är upp till dig. Sen så ska det få gräddas i ugnen. Men det tar vi snart. Nu tar vi och ser hur den här degen blev. Så, det där, wow! Se nu vad den har jäst. Trycker vi ut den här lilla luften som den har bildat. Så. Tar jag vågen. Nollställer. Tänkte jag väga den här. Och så väger jag upp 6 lika delar. Nästan 700 gram. Så ungefär, vad ska vi se, 120 gram styck. Eller 115 kanske. Där, 117. Så gör vi så här, 6 delar. Så där. Liten boll. Ska jag rulla ut den lite.
Se om det där räcker. 6 stycken längder här, 25-30 cm långa. Nu ska vi fläta ihop dem. Sätter vi ihop de här 3 med varandra. Sen ihop med de här 3. Sen sätter jag ihop allihopa. Så. Så. Lyfter vi på nummer 2. 1:an lägger vi här. Så det blir 1, 2, 3. Denna lägger vi här ute. Så ska vi ta de 2. Separera ut dem lite. Så. Tar vi lyfter denna. Denna ner i mitten. Denna längst ut. Så. Lyfter upp den. 3:an under mitten. Den över där. Så där, ser ut dem lite. Så, denna ut där. Denna i mitten. Ser ut dem. Ut där, i mitten. För den här tar slut. Lägger den där. Över där, mitten. Det här är inte jätteviktigt med flätningen heller. Jag ska bara försöka få till en någorlunda fläta så att det går lite kors och tvärs. Här är det sista lilla stumpen att ta bort. Då kan man äta. Rullar under. Jag ska lägga på ett bakplåtspapper. Så. Utmaningen nu blir då att försöka föra över. Det ska nog gå bra. Hej då. Över med en duk och låt det jäsa. Brödet eller degen ska nu få jäsa ungefär 30 minuter så att det har fått en fin höjd. Kan passa på att sätta igång ugnen nu, ungefär 200 grader. Sen när brödet har jäst färdigt, penslar det med lite uppvispat ägg. In i ugnen ungefär 30 minuter tills det har fått en fin färg. Sen är det klart. Nu ska brödet in i ugnen. Beroende på höjd och liknande kan det ta ungefär 30 minuter. Ibland går det på 25, ibland 40. Så håll lite koll på det. Då är brödet klart. Fortfarande varmt. Det har bara vilat i 5 minuter. Ska vi bara skära upp. Se hur det smakar.
Så, då är stunden kommen. Nu är det dags att smaka det här brödet. Det är nu man säger vad gott det är. Bästa brödet. Eller hur? Fortfarande lite varmt. Jag skulle behöva lite smör. Men det är väldigt luftigt. Det är inte så jättesaftigt som många andra bröd eftersom att vi har så lite fett i det. Så det ligger en liten kolaton i bakgrunden. Det är inte som att äta Coca-Cola om det är det man tror. Man får en liten så här nötig, kolaktig liten eftersmak i det här. Otroligt lätt bakat egentligen. Man måste väl inte fläta det som jag gör. Men ibland gör jag det. Och ja, det är ett bröd. Man kan säga. Det är jättegott. Hoppas ni gillar det här klippet. Hoppas ni gillar mina bakvideos. Glöm inte att följa mig på Instagram. Andreas_kok. Där det kommer lite andra saker. Så att tumme upp. Prenumerera gärna. Stöd kanalen. Så hoppas att vi syns snart igen. Tack så mycket för att ni har tittat. Hej då. Men jag har aldrig provat att göra på en lightdricka tidigare. Nej. Coca-Cola-bröd. Ja, huvudingrediensen. Coca-Cola istället för mjölk eller vatten som annars brukar använda när man gör bröd. Ja, vad ska man säga? Nej, nu borrar de.